I Skellefteå har en ung man hittats medvetslös utomhus och polisen misstänker att personen utsatts för brott. Det var strax efter 11:15 idag på förmiddagen som larmet kom till polisen om att mannen påträffats utomhus i staden. Polisen säger att man vet vem den unga personen är men är övrigt mycket förtegna om händelsen och vill inte gå in på vilken typ av brott som man misstänker att personen utsatts för. Enligt tidningen Norran är ett stort område vid gångtunneln under järnvägsleden nära Konsum i Ursviken avspärrat och var så strax efter lunch. Vittnen berättar för tidningen att en person blev hämtad med ambulans i området tidigt under morgonen.